restaurang. Och nu ska vi väl hitta på någonting ikväll och se vad det blir för någonting. Ibland är han lite pervers. Vill liksom tafsa på modellen och såna grejer. Men han verkar ju farlig. Jo, han har sitt humör. Men det kan jag förstå, han också. Hade jag också gjort. Du ska ha en riktig sängfärsa med han ikväll, har jag hört. Ja. Jo, precis. Han är lite stel bara. Han är väl alldeles för nykter, helt enkelt. Jobbar väl lite på det. Gärna ett järn, kanske. Ja, vi får se om vi vågar servera honom lite sprit här. Brallorna nere på det, så. Vi passar det så inte börja snacka med bartendern. Han verkar lite livligare, kanske. Ja, Att svenska killar stela. Ja, så enkelt är det, liksom. Ja. Vad ska man göra för att fixa det? Ja, men det är därför vi ska visa hur svenska killar är, stort sett. Så de får shape upp sig, liksom, ja, så de får fixa till sig. Alltså, jag tycker alltid att man ska dela på betalning, men snåla killar är inget kul. Lite. Kolla så på han. Ser så jävla tråkig han är, ungefär. Ja, han är lite ledsen. Han ser lite hängig ut. Ja, han har jobbat länge och har inte så bra betalt. Oj, han tappar byxorna, lite pinsamt. Nej! Usch! Så ful. Men stalen är på riktigt, liksom, eller? Ja. Det är klart. Fake, det är ingenting för oss. Vi gör på riktigt. Frida, du fixar hår alltså? Ja, det är viktigt att tänka på det. Att det blir bra, att det ser bra ut på bild. Helheten. Vad tycker du om mitt hår? Ja. Tala för sig själv. Okej, det räcker. Tack. Vad är det en kille ska tänka på när man käkar middag? Ja, dra ut stolen, var trevlig, inte armbågarna på bordet. Jag vet inte. Allmänt artig, liksom. Inte börja prata om någonting som är helt fel. Okej, vad är helt fel att tala om då? Ja, exet eller kanske mycket man har druckit eller vad man vill göra ikväll. Man får inte kröka för hårt heller. Det har väl inte gått så bra för honom om han ville få hem mig, liksom. Men, på vilket sätt har han misslyckats då? Om vi säger att det här var en riktig kille som varit lite stel. Hur har han misslyckats? Nej, men det är skillnad på att vara stel och vara blyg. Vara blyg kan ju vara lite charmigt. Men att vara tyst och bara koncentrera sig på sig själv eller svara i telefon när man sitter och äter eller något sånt där. Det är verkligen otrevligt, tycker jag. Och det är mer att vara stel och inte veta hur man ska bete sig.